Idag har jag ganska mycket saker som jag behöver få gjort. Så jag tänker att jag ska börja dagen med att skriva en liten lista. Så att jag inte glömmer någonting. Och liksom inte tappar motivationen under dagen. Jag har faktiskt gjort en video där jag gav mina så här bästa tips på hur man liksom får gjort saker. Och speciellt liksom städning som hjälper mig jättemycket. Det är liksom jättesvårt för mig att få gjort saker eftersom jag har ADHD. Och det är liksom de grejerna som jag tycker hjälper mig mycket. Så kolla gärna på den videon. Men jag behöver köra till bilverkstaden. Jag behöver handla mat. Sen så behöver jag plocka undan i köket. Jag ska plocka undan i vardagsrummet och hallen. Sen så behöver jag städa toaletterna. Sen så ska jag städa köket. Jag behöver baka en kladdkaka. Och sen så behöver jag slänga sopor. Så det är prio idag. Jag kanske städar lite i vardagsrummet och hallen också. Men jag tänker jag dammsugar nog imorgon. Alltså det hinner ändå bli så jävla hårigt på bara en dag. Så om typ så här folk ska komma över till oss så tycker jag om att dammsuga samma dag. För som sagt, håret hinner liksom byggas upp på bara några timmar. Ja, då springer jag ner till bilen. För ett typ halvår sedan så var det ju någon som körde in i vår bil. Inte denna bilen nu, utan bilen som står på verkstaden. Och ja, den har varit på verkstaden i ett halvår. Och ingenting händer. Alltså jag måste säga här och nu, jag är så himla tacksam att mina föräldrar kunde fixa den här bilen. För om de inte hade kunnat det så hade vi fortfarande varit utan bil. Och det underlättar så himla mycket att ha bil. Men i alla fall, vi får hela tiden höra så här att, oj jag har redan spänt fast mig, att typ, åh men bilen är färdig på fredag. Eller, nu har vi fått delarna, nu är bilen snart färdig. Förra veckan var det så att de sa, ja men den är färdig på fredag så ni kan hämta den liksom. Men sen hela tiden så blev det inte så. Så nu så ska jag åka dit, fråga om jag får lov att tömma bilen. För att vi har fortfarande grejer kvar i bilen. Och om jag inte får lov att göra det idag, i så fall om jag kan komma en annan dag och göra det. För att jag tror det var så här att typ där bilen är just nu, att de ville köpa den. Så då kan de köpa den och sen är den redan tömd och färdig. Och så behöver vi liksom inte göra någonting mer. Jag måste få ut grejerna som är i bilen i alla fall. För att vi kunde inte göra det när vi lämnade in den. För att då fick vi ju gå hem och vi kunde inte gå och släpa på alla de sakerna. Så vi tog typ det viktigaste. Sen är det några grejer kvar i bilen som jag förhoppningsvis får lov att ta nu. Alltså det var så skitmycket grejer. Jag kommer inte ens ihåg att vi hade så här mycket. Plus att jag kommer inte ens ihåg att bilen var vit. Jag tror den var svart. Så här är allt vi hade i bilen. Det var fan skitmycket. Nu ska jag bära ut allt. Alltså jag har så mycket fotsvett på mina fötter så jag måste glida runt i mina skor så jag kan knappt gå framåt. Jag har handlat lite blandade saker. Madde och Leon ska komma hit imorgon så jag tänkte att vi ska äta taco. Så jag köpte en del taco-grejer och lite nacho-chip. Lite grönsaker till det, typ crème fraîche, tacosås, tortillabröd och sånt. Sen så köpte jag även lite saker till frukost dagen efter för att de ska sova över. Så jag köpte såna här frallor, chokladdryck, ja, köpte lite köttfärs. Sen så köpte jag snacks till helgen för att de hade så här nyhet. Estrella, paprika och havssalt. Och jag, alltså jag älskar typ alla chips som är så här paprikasmak.
Så jag är jättetaggad på att testa de här. Alltså inne på Maxi. Jag hade oturen att få en sån här vagn. Som ni vet när hjulen är helt fuckade och man inte kan styra den. Den bara drar åt ett håll och det är helt, typ helt omöjligt att få den att gå åt ett annat håll. En sån vagn hade jag. Plus då att jag glömmer bort det varenda gång jag tar de där jävla skorna. Att jag får så sjukt mycket fotsvett. Och de är så hala inuti så jag får liksom inget grepp. Jag bara så här åker runt i skorna och håller på att ramla. Och så fick jag liksom inget grepp så jag kunde inte styra vagnen rätt. Så jag typ bara så snubblade runt i hela affären. Ja, alltså jag måste ha strumporna och ha de skorna och det är skitfult för att man kan inte ha strumpor i de skorna. Så de skorna är värdelösa egentligen. Jag fick även med mig upp en av påsarna. För Sebbe kom ner och hjälpte mig bara upp med det vi hade i bilen. För att vi har haft en sån här, den är i den här påsen. Det är en sån här... så typ, alltså som saft, inte saft, juicemaskin, sånt som man trycker i grönsaker och frukt och så blir det juice. Den har vi haft stående i den andra bilen, plus massa andra saker från när vi har flyttat som vi inte har haft plats med i lägenheten, så har de legat i bilen istället. Så då fick jag ju ta denna, och vi har inte plats med den i köket. Så ja, den får vi stå på golvet. Yay! Nu har jag ett stort problem här i livet för jag har gjort av med lappen som jag skrev. Och jag har ingen aning om vad fan jag har lagt. Har jag lagt den kanske i min almanacka? Ja, det hade jag. Jag hittade den. Tur. Så nu ska jag plocka undan i köket. Så jag kan tycka att det är lite tråkigt att så här, när man gör så här speed cleaning, att det bara är typ musik och inget annat. Så jag tänkte att idag ska jag göra en liten voice over av detta. Och det känns också lite så här stelt, för att jag tycker verkligen det är skitstelt att göra voice overs. Jag gör ju det ibland till mina typ reels och TikToks och sånt här. Men alltså jag tycker alltid det låter så himla stelt och... alltså, jag vet inte, det känns inte som man kan göra det på något naturligt sätt. Och alltså så här, när jag pratar i vloggar och sånt så känns det liksom mer naturligt. För då känns det liksom som att jag kanske pratar med någon annan. Men när man gör så här en voiceover så, ja, alltså jag tycker bara så här, min röst låter konstigt. Jag pratar inte som vanligt, det känns liksom inte naturligt. Det känns påtvingat och, ja, jag vet inte, det är bara så här jättestelt. Nu ska jag ta vardagsrummet och hallen. Som ni säkert vet så hatar jag verkligen att städa. Alltså det är en av de här hushållssysslorna som... ja, alltså jag önskar att man inte behövde göra det. För att det tar aldrig slut. Det kvittar liksom hur många gånger man städar. Man behöver alltid städa igen. Så det känns liksom som... ja men som en sån här grej som man... aldrig blir färdig med. Där är liksom aldrig ett slut med det. Och det är nog därför jag tycker det är så himla jobbigt. Nu ska jag städa toaletterna. Men jag försöker alltid städa en gång i veckan. Så att jag liksom får undanplockat. Jag får bort all skit. Bort all katthår. Så att det liksom är något sådär rent i vår lägenhet. Jag är egentligen ganska pedantisk med såna här grejer, men det är liksom, det går över huvudet på mig, så jag kan inte hålla på för mycket med sånt. Så jag hellre för lite än att det liksom blir alldeles för mycket och jag aldrig blir nöjd. I grund och botten så är det viktigaste att det bara är städat och rent liksom. Sen så förresten vad som det är. Och jag tycker också att det viktigaste är att det är rent och städat på toaletterna men även i köket. Så, nu har jag städat toaletterna. Jag ska egentligen städa köket. Men, alltså min energi är noll existerande. Och jag städade lite mer ute i vardagsrummet och i hallen än vad jag hade tänkt idag. Jag har tid imorgon. Så jag tänker jag städar köket imorgon. Samtidigt som jag ska... dammsuga där ute. Jag dammsuger nu också, men jag dammsuger en gång till. Och så tänker jag att jag ska torka av golven också. Men då kan jag lika bra göra det här inne. När jag ändå är igång imorgon. För att idag så behöver jag baka kladdkaka. För att om den ska vara så god som möjligt så ska den gärna stå i kylskåpet över natten. Så jag vill gärna hinna baka den idag. Och jag ska göra ett recept som jag älskar. Det här är en kanelbulleklädkaka. Jag har bakat den typ två gånger innan. Och den blir alltid så jävla god.
Så, ta hur mycket smör man ska ha. Jag smälter smör i mikron för jag tycker det är enklare. 3,5 deciliter strösocker. En matsked kanel. 4 stycken ägg. 3 deciliter vetemjöl. 2 teskedar vaniljsocker. 2 teskedar kardemumma. Och så i med det smälta smöret. Nu ska man hälla över lite av den ljusa smeten i en annan skål. Och så ska det i 2 matskedar kanel. Även 1,5 deciliter farinsocker. Jag tror ni kan se skillnad i färgen på dem. Jag häller över den här mörka i en påse. För jag tycker det är lättare att spritsa ut den sen. Så nu häller jag över först den ljusa smeten i formen. Så ska jag göra typ så här en liten swirl med den här mörka. Så här ser det ut. Så nu ska den här in i ugnen. Jag glömde persockret. Idag. Nej, det har vi ju inte. Vi är inte slicka mig i ögat. Vi var faktiskt hos veterinären igår med båda katterna. Det är första gången de har varit hos veterinären liksom tillsammans. För det brukar alltid vara så himla svårt att få tid. Så då brukar vi liksom så här få sprida ut det och så har de fått åka en och en. Men denna gången när jag bokade så tog jag så här tiderna precis efter varandra. Så att de kunde vara där tillsammans. Och de var så duktiga. De gick in i rummet tillsammans. Och sen så släppte vi ut dem. Och Selma är väldigt rädd när hon är hos veterinären. Så hon försöker alltid typ gömma sig i buren. Efter hon har liksom gått en runda i rummet. Siri är mer modig. Liksom går runt. Hon hoppar själv upp på britsen. Lite så här. Lite lättare att ha att göra med faktiskt. Det brukar vara tvärtom hemma, men när vi är hos veterinären så är faktiskt Siri den som liksom är enklast att ha med. Selma fick vaccin först och då satt Siri nere på golvet och tittade när Sebbe och djurskötaren gav henne vaccinet. Hon såg så rädd ut, hon satt och tittade liksom och undrade säkert vad de höll på med Selma. Men ja, båda två var jätteduktiga. Vi vägde dem och de fick en liten så här grundläggande undersökning. Båda två var fina i mun och allt sånt här. Det enda var att Siri har typ fläckar på ögonen, på båda ögonen på exakt samma ställe. Det är väldigt symmetriskt. Och hon visste inte riktigt vad det var. Så hon sa ju att hon tyckte att vi skulle boka tid till en ögonspecialist. Och vi hade tur att det skulle komma en ögonspecialist nu i slutet på augusti. Så vi bokade tid. Så vi ska dit med Siri igen. Och så ska hon få komma till en ögonspecialist. Och så ska då den personen kolla på hennes ögon. Och så får vi se vad det är. Om det är någonting som liksom går att behandla. Eller om det är någonting som man bara får låta vara. Eller vad det nu skulle kunna vara. Men hon trodde i alla fall inte att det var någon skada. För att vi har sett det innan. Och så har vi tänkt att vi ska ta upp det. När vi skulle dit med dem på vaccinationen ändå. Och kolla det då. Och vi har trott så här, men kanske hon har råkat riva sig i ögat. Eller om Selma har råkat riva henne i ögat. Men hon trodde inte det. Eftersom att det är så himla symmetriskt. Det är verkligen på precis samma ställe. Så att hon trodde inte att det var från någon skada. Så vi får se vad det är helt enkelt. Men Siri verkar liksom inte märka av det. Alltså hon ser fullt ut. Det är inte så att hon brukar gå in i saker. Eller att vi ser att hon ser dåligt. Hon har inte ont. Hennes ögon rinner inte mer än vad de har gjort för. Alltså så här. Vi märker ingen skillnad på henne. Så hon verkar liksom inte lida av det. Vilket liksom är skönt. Och nu blir tvätten färdig.
ska stänga här så vi slipper höra på torktumlaren. En till grej när jag är ändå inne på veterinärbesök. Alltså jag och Sebbe blir så jävla imponerade varenda gång. Jag tror vi har gått på det här stället i 3-4 år nu. Sen vi flyttade till Helsingborg och fick jobb på Evidensia. Och det är, alltså det är liksom ingen liten klinik eller så här. Det är ett stort djursjukhus. De har massa så här specialgrejer också, typ hästar och sånt här skit. Så det är liksom ett stort ställe och det är liksom mycket djur hela tiden. Och det är liksom, där är akutmottagning och sånt. Men det är alltid samma person som har vaccinerat dem. Och alltså hon måste ha det sjukaste minnet någonsin. För liksom hon kommer ihåg varenda gång man är där. Liksom så här, hon kommer ihåg saker om katterna. Alltså hon måste ju träffa hur många katter som helst på en dag. Och hur många djur som helst på en dag. Att hon liksom kommer ihåg våra katter när vi kommer dit där. Och hon kommer ihåg att vi har varit där liksom. Det är helt sjukt. Det, alltså jag och Sebbe säger det varenda gång vi är där. Vi bara, hur kan hon komma ihåg det? Hur kan hon ha det minnet liksom? Jag blir bara så himla imponerad varje gång vi kommer dit där. Så det här är så gott. Det är typ som den här laxbowlen. Det är ris. Sen så hade vi lite tonfisk istället. Och så majonnäs, sriracha, blanda runt. Sen så har jag toppat med sojabönor, avokado och gurka. Så sjukt gott. Sätt den mitt. Jag har totalt fastnat i Lost. Jag tror jag har sett 4 avsnitt nu. Sen så har jag mina kalendrar här för jag håller på att planera. Jag har ju faktiskt en ny kalender. Jag köpte en ny och den börjar i september. Jag frågade ju efter råd på Instagram för någon månad sedan om så här någon digital kalender. Jag fick bara tips på kalendrar som jag hade testat. Och alltså jag testar flera digitala kalendrar för jag tänkte det är lite smidigare om man alltid med sig och så här. Men alltså jag får inte ut vad jag vill ha av kalendern. Av de digitala jag testat. Jag testar typ 7 olika. Alltså de funkar inte för mig. Jag har verkligen försökt att få det att funka. För som sagt det är smidigt för att då kan man alltid ha med telefonen liksom. Och man har alltid allting med sig. Men ja, det funkar inte alls för mig. Så jag bestämde mig för att köpa en ny från personlig almanacka. För att jag tycker de är så himla bra. Och det är det som fungerar bäst för mig. För att liksom kunna hålla koll på dagarna. Och vad jag ska göra. Och så att jag inte glömmer någonting. Och så att jag lätt kan planera upp mina dagar. Jag taggar på att börja på det nya nu för att jag har gjort lite ändringar i layouten. Och jag tror att det här kommer att bli mycket smidigare och mycket bättre så som jag har gjort den här gången. Men jag har suttit och planerat lite inför vår resa. Vi åker ju snart på semester. Alltså jag är så sjukt taggad. Jag längtar så himla mycket. Det kommer bli så jävla roligt. Så jag har bara suttit och planerat lite vad jag behöver göra liksom innan vi åker iväg. Och vloggar jag behöver spela in och sånt här. Och jag ska ju vlogga varje dag när vi är iväg. Så jag har också suttit och planerat lite.
inför det. Men som sagt, jag är så sjukt taggad på att vi ska åka iväg. Men det får faktiskt vara allt för idag. Jag hoppas ni har tyckt om den här vloggen. Så ses vi i nästa vlogg här på min kanal. Hejdå.